välkomna till en annan video med mig, Katarina! Idag blir det en hemlig låda från Klippkungen! Wow. Här är den lådan. Den är inte så stor. Jag vet inte vad som är i lådan, jag har inte öppnat den, så jag ska se den nu. Länk i beskrivningen till Klippkungens hemliga låda. Men öppna då. Prenumerera inte ni hela på min YouTube-kanal, så gör det. Skulle uppskattas väldigt mycket om ni vill göra det, så att jag får fler prenumeranter. Och fler prenumeranter, desto mer videos, självklart, alla dagar i veckan. Men, ja, så. Nu är den öppnad. Så vi ser, vilken låda är låda. Kvitto. Och, jaha, vi fick lite sånt här, lite gott. Vad är den här då? Den här har inte jag köpt på gång. Det här är inte för en hemlig låda. Det här. Men det är såna här. Ja, men det är är det 20 stycken. Såna här. 10 kronor för 10 stycken. Hos Klippkungen. Vad så kan det? Så typ. De olika smaker. Sen köpte jag även. Hemlig låda. Nu börjar hemliga lådan. Det där var det extra som jag hade köpt från den hemliga lådan. Alltså, från Klippkungen vill säga. Det här är från hemliga lådan. En chokladkaka. Den här är god. Cookie dough. Den är asgod. Jag får gömma den till min man. Han kommer äta upp den annars. Nej men titta att det är lite såna här bollar. Det här är tuggummin. Det är såna här, ja, käkkrossar. De är asgoda. Den här är med sur äpple. Köpte två. Eller ja, fick två heter det sagt. Varför säger jag köpte två? Fick två. Det här är käkkost också. Men det är vanlig. Det är, ja, tropical. Det är vanlig smak. Den är vit med fläckar. Den gröna såg ut grönt. Den här är sur och god. Jag älskar den alltså. Mm. Köpte två av tropical. Sen har vi röd. Såg att vi hade en till röd där. En röd. De är röda. De här är strawberry. Det är alltså jordgubb. Och det är också käkkrossare. Två stycken. Oh my god. Sen fick jag den här. Woo! Det här gillar vi. Det är Chestos. Med smak av. Hamburgare. Jag måste öppna och smaka. Jag har aldrig smakat dem. Förlåt för uppsatsen. Okej. Okay. Så ser de ut. Tydligen. Mm. Smakar hamburgare. Men ingen sån här hemsk smak. Utan den var väldigt god. Mm. Den var kul. Kan jag säkert beställa fler och äta. Den är asgo. Sen fick vi. Fruity rings. Fick vi. Sen fick vi en Pudding Bart Mint Dark Chocolate. Och som sagt, det är inte alltid godis. Även Kinder. Fick vi. Hur många fick vi av den då? En. Nej, två ser jag nu. Vi fick två. Och vi fick även. Det här passar till jul. Pepparkaka! Marabou pepparkaka. Mm. Två till. Så tre totalt. Fick vi. Sen fick vi. Oh, den här är min favorit av alla choklad. Jag skämtar inte. Alltså. Den är så god. Den är så krämig och god. Jag skämtar inte. Det blir som att tugga på skum nästan. Den är god. Dime Center. Får också gömma dem för min gubbe. Sen fick vi, Marabou cookies. De här är också goda. Alltså gud vad mycket Marabou jag fick idag. Och som sagt, länken finns i beskrivningen. Så gå in och köp, det här passar jättebra till påsk. Jag skämtar inte, alltså, kanske du ger bort en hemlig låda till en. Till barnbarn eller barn eller barnbarnbarn eller något sånt där. Och de får en hemlig låda. Här har du Marabou med Friday Hot. Eller det heter Fudge och Hapsalten. Jag uttalade det ganska fint.
Den får jag också gömma för min mamma. Och sen fick vi, den här gillar jag. En kalfesh med hallon och lakrits. Den behöver inte jag gömma för min mamma, för han gillar inte. Och sen fick man, man kan också få dricka i det här, så att vitamin well fick jag. En burk, eller en flaska. Det känns lite som... Förlåt för mitt uttalande, men mitt uttalande. Och aqua. Med smak av vattenmelon. Så, nu är det det. Det enda som jag köpte extra var de här. Så vill ni leta efter dem så kostar de 10 för 10 på Klippkungen. Kan lämna länk till dem också, nere. Finns olika smaker, finns latex, cola, äpple, suräpple och den här. Tutti frutti. Så, det var det. Och ni såg ni att jag hade även testat de här. Men när de här var goda, jag rekommenderar. Så har ni inte smakat dem, smakar dem. De smakar hamburgare och smakar. Inte för starkt, inte för mycket. Här skicklar de. Men som sagt, är ni nya på kanalen? Prenumerera på min kanal. Ge en tumme upp. Och kommentera gärna vad ni vill se i nästa kommande video. Så hörs vi! Puss, kram! Woo! Woo!